likaisella liitty på hela också. No det är förstås chanser som vi där som hackar. Kommer att fiska efter att den här Jarva på Strom så slår den där snabba långa bollen. Med den passningen. Man rinner och möter den här strax blir inte den bästa. Vill bara hoppa som Vielä hemmot siellä emetellä ja kyyläilevän. Kauppinen kummin muut on ganska sent insua, että här kommer han inte att hinna och stanna uppå och plötsligt så fanns alltid i världen för Bengtsilas att göra någonting, men så blir den där loppen allt annat än bra med mesta på den. Men helt okej okay att testa allt på de här bollarna där var på, man kan komma eller kan inte komma in. Lite med bombarna före, men han drabbas inte av en varning i alla fall. Dessutom ser det nog ut som den här vänstervarningen eller rutsad trappbenen. Man är kanske inte snabbast, det är ganska odestinerad mål att komma på den här bollen. Där finns det en svår sak. Så Rangen är förbi i mål, men de kommer faktiskt genom bambo bra där på den här sitt plats. Och så går Rangen ut. Hemmet ska göra segern, inte bara segern. Det känns lite mer än halvvägs. Kommer in läggen och bamba. Okej. Okay. Hör.